musik. Jo, det kommer. Men bra. Snurrar i min skall. Fan. Så. Lala, har du musik? Jag har. Nej, det funkar inte. Inte om du kunde ha satt dem på att det... Ja, Fan, dåligt ljud ni har. jag har bättre. Ofta är jag bäst. Ja, jag vet. Nej, vad är stenen? Där. Titta. Titta. Och så vänder jag. Hallå. Inte slåss på riktigt, okej? Hallå, vi kör den. Hej Margarina. Hallå, vänta, kom nu. Hur fan går den? Alltså jag kommer inte ihåg det. Okej. Lola. Ska hon inte? Vad tänkte hon göra? Man vet aldrig med henne. Men jag menar allvar. Jag bara för att man vet aldrig vad hon kan göra. Så jag bara... Du bara... Oj, Sam, vad fan. Jag tror att titta på er och du bara... Okej, pilotdansen. Meja! Stäng av då. Men gå.